Ja, Benjamin Kalinovic, hur känns det? Det känns bra, det är alltid bra att avsluta med en TKO. Så att det var... Vart du förvånad att de slängde in handduken där? Ja, jag var förvånad att han inte ville fortsätta, att han gick ner så lätt. Jag kände bara så här, jag ville ha flera ronder och köra mot honom. För jag tyckte inte jag träffade någon riktigt, riktigt så här klockrent. Men han kände väl av det ändå. Jag tror du träffade balansnerven där i första när jag gick ner. Vad tyckte du om honom i allmänhet? Han har gått rätt så tuffa matcher förut. Killen hade ju ändå 9 vinster, 3 förluster. Jag vet inte, jag känner mig jävligt stark och jag tränar jävligt hårt. Så att jag är taggad till 1000 nu. Så. Hur känns benen? Vad sa du? Hur kändes benen? Mina ben? Ja. Bra. Vi bara kör här. Vad händer härnäst? Jag ska iväg på bröllopsresa. Jag har precis gift mig. Så det är bröllopsresan först då. Och sen, vi siktar på i februari, mars. Där någonstans. Ny fight. Men jag måste gå flera ronder. Jag kan inte hålla på med 4 ronder. Det går inte. Blir det utomlands då kanske? Ja, vi blir tvungna att dra. Så att, ja, vi får se vad som händer. Då är det, men du är imponerande insats. Grattis igen och ha en trevlig bröllopsresa. Tusen tack.